Att vinna det är att mista. Att bli fattig är att bli rik. Det som ingenting kostar, det kostar allt. Det är tjänandets svåra logik. Du förlorade allt den dagen han sa kom, och du svarade ja. Du förstod den gudomliga lagen när du böjde dig ner och sa: som en Kristi Jesus lag.